Ja, här sitter jag i min lilla Hyundai. Lyssnar på Sveriges Radio P4 vaken. Klockan är 1:15 och inget annat. Sitter och käkar en liten kvällskorv eftersom McDonald's där borta var stängt. Och jag befinner mig i Oskarshamn. Jag ska ta bo i alla zoner. Inte alla, inte någon som ligger på kyrkogård och sånt där, men alla normala. Vad ska Boris göra? Vad ska Boris göra nu?